Andreas. Han är på uppdrag och ska ta fram en vegetarisk matlåda. Till sin hjälp har han mästerkocken Vishudapon. Tillsammans ska de ta fram olika sorters vegetariska matlådor som ska passa olika typer av människor. I det här avsnittet har Andreas tänkt att matlådan ska passa en raggare. Få lite inspiration. Ja. Du kör med gurka det, ja. Du, det har jag inte säga till om det. Det var tur du kom. Om, nu du kommer till en grill och känner så här, idag ska jag en burgare eller ska jag ta en korv? När gör man det valet? Gör man det i kön eller på vägen hit? Är det hur hungrig man är? Ja. Det tror jag nog. Och sen så tror jag man har sin specialitet också. Jag äter väldigt sällan kör, men hamburgare det är din grej. Ja, men det är min grej. Ja. Det känns ganska enformigt om man kollar. Alltså från vänster till höger, det är inte görs någon skillnad. För nu har du ju mos och mos, bröd och så kött. Du har tänkt in hela. Mm-hmm. Strips, kött, mos. Vart någonstans i gram behöver den lägga sig på en burgare för att den ska mätta? Under 200 är ju onödigt egentligen, men nu tog jag ju 490 gram istället. Den gemensamma nämnaren verkar ju vara fett. Det är ju viktigt med fett i maten, har jag förstått. Ja, vad har du här? I räksalladen. Ja, en majonnäs och fint bär. Det kommer inte bli lätt att få ihop allting, men... Jag ska ta hjälp utav Vishu. Jag ordnar då. Ja. Jag ska prova allt. Men frågan är, kommer raggarna verkligen äta vegetariskt? Det har inte jag en Janne om. Men det får Vishu lösa. Nu kommer jag. Gissa vad jag föreställer. Skonmakare. Nej, jag har ju väst och klipper till klapper och luktar gött och... Raggare. Ja, raggare. Har du åkat gabbil förut? Nej, det har jag inte gjort faktiskt. Nej, det måste du göra. Du, jag har en grej i trunken i bak här som jag vill visa dig. Okej. En hamburgare. Ja, det är ju inte... Ja, det är alltså räksallad och mos och strips och... Ja. Vi går till Johan. Och han är expert på detta. Ja, vad bra. Ja, den ska inte vara med då. Okay. Ja, då går vi till Johan då. Ja, vad gött. Det gör vi. Du måste prova räksalladen. Räksallad? Ja. Jag har varit land och rike runt och försökt hitta raggarnas mat, va? Ja. Och det här har kommit fram till att det här utgör basen för en raggares kostcirkel. Ja. Och problemet då är ju att jag vill ha en vegetarisk och göra en matlåda utav den. Superlätt. Mm. Går det att ordna? Ja, det är klart det gör. Ja. Vishu, du känner ju till den här också. Ja. Våran plant beef, eller hur? Mm. Alltså, är det grönsaker eller vad är det gjort då? Det är gjort på grönsaker och vete och sojaprotein och gott svamppulver, karamelliserat socker, goda grejer. Krydor. Men det ska ju smaka kött. Ja, det kommer att smaka kött. Det gör det? Mm. Ja, men då kör vi på det. Mm. Men sen tänkte jag på räksalladen. De är ju inte fridlysta, eller på att säga. Det är de inte. Hur gör man det vegetariskt? Räksallad, vi kan ta i lite morot och majonnäs och citronsaft. Majonnäs alltså. Det är perfekt. Vi kan ju bara skära små bitar av morot, ja. Och så kör vi det i lite olja, kokar i buljong och... Pissigt. Ja. Och du menar att den här kommer att smaka räksallad? Typ. Mm. Ja, det är bara så gött, så är det ju gött. Ja, det är gött. Vi tar en liten citron också. Mm. Men kör i lite tångkaviar också då, om du vill ha lite mer skaldjursmak också.
Och sen då moset, blir det riktigt mos då? Det blir ju bara riktigt mos här, ja. Precis. Absolut. Riktigt mos. Ja. Den var kött. Den var kött. Nope. Ah. Ja, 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 den var vegetarisk. Nej, den är båda vegetariska. Då, André, vi ska göra räksallad istället. Vi använder morot, en räkor då. Ja, precis. Mm. Finns det raggar i Thailand? Nej, vi har inte tyvärr. Men vi har sån här raggar som är använda motorcykeln istället. Alltså knuttar, ja. Precis, precis. Ja, ja, ja. Var det något sånt här Johan menar, eller? Nej, vad är den här? Ja, det är ju en räka. Nej. Eller, räka, det är en replika. Nej, en del. Nej! Visst, har du några tatueringar? Jag har en, men är inte färdig än. Är den inte färdig? Vad är det för något då? En rosa, faktiskt. En surrosa. Mm. Var sitter den någonstans? Är det skämmigt? Säg. I bakom mig, sån här då. Åh, vad jättesnabbt det är. Ja. Du, vet du hur den veganske tomten tar sig in i husena? Nej, jag förstår inte. Genom skorstenen. Nu jag ska hacka vitlök till dressingen. Mm. Ja, jag visar hur man pressar löket till hörn. Klappar till. Aj! Och vips, så får du smaker som du tror inte är sant. Fast nu... Vad är det nu då? Men det är ju en hälta, vet du. Det var hälften... Jo, men det ser bra ut. Och den är räksallad. Den ser faktiskt fantastisk ut. Ja, som vi gjorde av morötter. Ja. Ja, vi. Ja. Ja, nu står vi här med en vegetarisk raggarätt. Och jag är nöjd. Mm. Men det är inte exakt som på bilden. Jaha. Mm. Kanske du vill ha ketchup på också, eller? Nu! Så! Så! Ja! Yes! Femte lappa. Ja, det blir... Det är, ja. Det är kanske lite dyrt. Det här var jättegott, Bishu. Mm. Fattigt. Nästa gång då är det jag som lagar mat till dig. Nej, tack. Ja, då tycker jag det var dags att ge betyg till det här. Mm. Vad sätter du? Jag satte på den här. Det tyckte jag var bra. Mm. Med stjärnor. Du tycker det var gott? Japp. Jag ger betyg en sån här. Glad gubbe med hjärtan i. Mm. Jag tyckte det var fantastiskt gott. Mm. Mättande och bra. Ja. Ja, det har varit en spännande resa. För Vishu, för mig, men inte minst sagt för raggarna där ute i landet. Hoppas ni har det bra. Och som vi alltid säger här på Dave Cords. Hej då! Hej då! Ja.